Idag tar vi något av det svenskaste vi har, potatisen, och gör en smashed potato pie. Vi börjar med att förbereda för pajskalet genom att koka potatisen med skalet på. Samtidigt som vi smälter smör i en stekpanna så börjar vi med fyllningen. Vi skär upp en gul lök i tärningar. Sen ska löken ner i stekpannan och svettas lite. Under tiden strimlar vi skinkan och ställer åt sidan. Vi kryddar löken med lite timjan och låter den få en omgång med sleven. När löken vilar passar vi på att vispa ihop ägg och mjölk och avsluta med att krydda med peppar och salt. Sen är det dags att börja preppa pajen. Så vi börjar med att smöra formen och lägger sen ner den färdigkokta potatisen. På med lite plastfolie och börja krossa. Se till så att det täcker hela botten. Och så saltar och pepprar vi innan vi gräddar den i ugnen lite snabbt så att den får fin färg. Nu ska vi bara ner med allt gottigt i pajen. Alltså löken, skinkan och riven ost. Sen avslutar vi med att hälla över äggstanningen innan den åker in i ugnen i ungefär 15 minuter. Nu är den färdig att servera med lite god grönsallad. Ett nytt sätt att göra paj på.